Riksbanken sänker räntan från 3,75 till 3,5%. Hur mycket mer kommer den sänkas i år och vilka blir vinnarna? Riksbanken skriver själva att de tror på 2-3 räntesänkningar i år. En räntesänkning brukar vara 0,25%. Det här innebär att räntan kommer komma ner i år till 3% eller 2,75% enligt Riksbanken. Vilka blir vinnarna då? Ofta brukar det vara fastighetsbolag. Deras största kostnad är ofta räntan. Så minskar den blir det mer pengar till aktieägarna. Konsumentbolag. Ju mindre svenska folket betalar i ränta, desto mer kan de konsumera för. Då gynnas de konsumentbolagen. Och sen så har vi att mycket pengar flyttas från stora säkra bolag till mer riskfyllda småbolag när räntan går ner. Så även de kan bli en vinnare. Förlorarna då? Ja, de som direkt förlorar på detta, det är folk som har pengar på ett sparkonto. För när räntan går ner, då får de ju mindre i ränta. Men också traditionella banker. De gynnas av högre räntor och missgynnas när räntorna går ner. Och sen så har vi svenska kronan. Den brukar gå dåligt när räntorna sänks, men riktigt det har vi inte sett. Men det kräver en helt egen video. Nu vet du hur du ska investera för resten av året för att bli en vinnare. Hur enkelt som helst. Eller? Nej! Riksbanken skrev också att det här gäller om inflationsutsikterna står sig, vilket absolut inte är säkert. Det som är säkert är att vi kommer följa Riksbanken hela året, så du behöver följa oss. Så lär du grejer som att